tar en till. Denna gången så kan vi se att vi kan översätta mikroliter direkt till kubikmillimeter och då ska man ju givetvis göra det. Då blir det ju lite färre steg i omvandlingen. Så nu har vi 3,6 kubikmillimeter och så gör vi den här. Det är tre dimensioner så vi får upphöja prefixet till 3. Båda sidor är centi och milli. Och sen löser vi ut x-et och där får vi då vårt svar. Det vill säga hur många kubikcentimeter som 3,6 mikroliter är. Så kan man sina potenslagar återigen så får man rätt på detta. Så i det här fallet, 3,6 mikroliter är lika med 3,6 gånger 10 till minus 3 kubikcentimeter.